Hej och välkommen! Idag ska vi utforska en övervakningslösning för ditt hem med den här, Tp-link Tapo C500. Denna kamera kombinerar högkvalitativ video med smarta funktioner för att säkerställa din trygghet. Och nu ska vi dyka in mer i detaljerna. Tp-link Tapo C500 erbjuder panorering och tiltning, vilket ger en 360 graders täckning av ditt övervakningsområde. Med full HD 1080p-upplösning och nattsyn upp till 30 meter kan du övervaka ditt hem dygnet runt med kristallklar bildkvalitet. Kameran är IP65-klassad, vilket innebär att den är skyddad mot vatten och damm, vilket också innebär att den är perfekt för utomhusbruk. Denna kamera är utrustad med AI-baserad rörelsedetektering som kan skilja mellan människor och andra objekt, vilket minskar falska larm. Vid upptäckt av rörelse kan kameran aktivera en ljud- och ljuslarm för att avskräcka oönskade besökare. Dessutom stödjer Tapo C500 tvåvägsljud så att du kan kommunicera direkt via kameran. För att säkerställa att du inte missar några viktiga ögonblick kan Tapo C500 lagra inspelningen lokalt på ett microSD-kort med kapacitet upp till 512 GB eller i molnet via Tapo Care-tjänsten. Kameran ansluts trådlöst via Wi-Fi, vilket underlättar installationen och ger flexibilitet i placeringen. Installationen är enkel med flera monteringsalternativ, inklusive vägg, tak eller stolpe. Genom Tapo-appen kan du enkelt konfigurera kameran, anpassa inställningar och få realtidsaviseringar direkt i din smartphone. Appen ger dig full kontroll över kamerans funktioner oavsett var du befinner dig. Tp-link Tapo C500 är en pålitlig och prisvärd lösning för att övervaka ditt hem eller din egendom. Med sina avancerade funktioner och användarvänlighet erbjuder den ett omfattande skydd för din trygghet. Om du är intresserad av att förbättra din hemsäkerhet, överväg Tapo C500 som ditt nästa köp. Tack för att du tittade! Glöm inte att gilla videon och prenumerera för fler uppdateringar kring de senaste säkerhetslösningarna.